Seger. Dra till på halvvolley. Norrlandskunna boys kan de hitta på något innan de breakar. Går emellan. Ropar efter straff i publiken. Eskils minne för 1-0 här då. Åkerman. Den går mitt i famnen på Kadura som tappar bollen. Returen då. Via stolpen ut. Andra läget. Blockeras Jonathan Persson. Pung! Sång i medaljongen! 1-0 Eskils minne genom Jonathan Persson. Andra läget här då. Det är bra. Titta på den ribbträffen. Vill komma förbi. Drar i tröjan. Och får inte frispark. Läget istället för Olsson. Kvitterat. Landskrona Boys kvitterar genom nummer 9 Linus Olsson. Här bra Lundberg. För Eskils minne kommer han förbi. Det måste vara straff. Straff Eskils minne. Emil Åberg mot Amr Kadura. Emil Åberg gör sitt 7:e mål för säsongen. Och 2-1.